Lektion 1. Shoppingläckerheter. Hej Anna, hittade du jackan du letade efter? Hej John. Ja, det gjorde jag. Det är en vacker en, och priset är fantastiskt. Det är jättebra. Är det en jacka av god kvalitet? Ja, det är prisvärt och välgjort. Jag kan inte tro hur lycklig jag är att hitta den. Det är en seger. Planerar du att bära den för ett speciellt tillfälle? Jag tror att jag kommer att bära den till vår kommande utflykt. Det kommer att hålla mig varm och snygg. Bra val. Tycker du att det passar bra med dina andra outfits? Absolut. Det passar perfekt till mina favoritjeans och stövlar. Trevligt. Det låter som ett mångsidigt stycke. Vill du kolla in några andra artiklar? Kanske en halsduk. Jag har sett några färgglada som skulle komplettera jackan. Det låter perfekt. Låt oss leta efter en som lägger till en pop av färg. Bra idé. Åh, titta på den här. Den har vackra mönster. Ja, det är underbart. Det sticker verkligen ut. Ska vi få det? Ja, låt oss göra det. Underbart. Låt mig packa upp det åt dig vid disken. Tack så mycket, John. Jag uppskattar din hjälp. Det är mitt nöje. Shopping är alltid roligare med en vän. Lektion 2. Kaffeäventyr. Hej Anna, har du utforskat några nya kaffe nyligen? Hej John. Ja, jag gick förbi några intressanta. Jag är alltid på jakt efter fantastiska platser. Det är spännande. Har du en favoritsmak du hoppas hitta? Jag älskar verkligen hasselnöt. Det är en så varm, tröstande smak. Hasselnöt är utsökt. Jag föredrar karamell själv. Det ger en fin sötma till kaffet. Karamell är ett utmärkt val. Jag har märkt att vissa kaffe till och med erbjuder unika säsongsbetonade smaker. Ja, det gör det. Jag såg en pumpa kryddlatte på ett ställe, vilket är riktigt populärt på hösten. Det är sant. Det är fantastiskt hur besökare från andra länder ofta är nyfikna på dessa smaker också. Exakt. Det är ett trevligt sätt för dem att uppleva lokal kultur genom mat och dryck. Har du någonsin provat ett café som serverar internationella blandningar? Jag har. Jag gick till en plats som hade etiopisk kaffe och det var helt annorlunda än vad jag brukar dricka. Hur var det? Jag har hört att etiopiskt kaffe har en unik och fruktig smak. Det var fantastiskt. Mycket rik och aromatisk. Jag skulle gärna prova fler internationella sorter. Jag också. Att utforska olika kaffekulturer låter som ett roligt äventyr. Här är för att upptäcka nya smaker och njuta av kaffe från hela världen. Lektion 3. Navigera i staden. Hej Anna, är du bekant med att använda kollektivtrafik i den här staden? Hej John. Ja, det är jag. Tunnelbanesystemet är ganska effektivt och lätt att navigera.
Det är fantastiskt att höra. Jag har hört att det kan bli lite trångt under rusningstid. Dock. Det kan. Men det är vanligtvis hanterbart om du planerar dina resor vid lågtider. Bra tips. Har du en favoritrutt eller linje du ofta tar? Jag föredrar den gröna linjen. Det tar mig till några av mina favoritkvarter och parker. Det låter trevligt. Finns det några speciella platser du rekommenderar att besöka längs den vägen? Definitivt. Det finns en härlig botanisk trädgård och några fantastiska kaféer. Perfekt för en dag ute. Jag älskar botaniska trädgårdar. De är så fredliga. Hur betalar du vanligtvis för din biljettpris? Jag använder ett transitkort. Det är bekvämt och sparar pengar jämfört med enstaka biljetter. Det är smart. Jag har sett vissa människor använda mobilappar för betalning också. Ja, många städer har det alternativet nu. Det gör allt så mycket lättare. Har du någonsin haft några intressanta upplevelser när du använde kollektivtrafiken? Jag träffade en gång en musiker som spelade i tunnelbanan, och det förvandlades till en improviserad konsert. Det låter fantastiskt. Det är stunder som de som gör kollektivtrafiken speciell. Lektion 4. Fitnesskul. Hej Anna! Har du funderat på att gå med i några fitnessklasser nyligen? Hej John! Ja, jag har funderat på klasser som yoga och zumba. De låter kul. Det gör de verkligen. Yoga verkar bra för avkoppling och flexibilitet. Exakt. Jag älskar tanken på att hitta inre lugn medan jag håller mig i form. Har du provat det? Det har jag inte, men jag har hört att det är väldigt lugnande. Zumba låter spännande också. Ja, det är som en dansfest medan du tränar. Jag tror att det skulle vara en blast. Jag kan föreställa mig. Tror du att du kommer att anmäla dig till en klass snart? Jag planerar att göra det. Jag vill flytta och träffa nya människor samtidigt. Det är en stor motivation. Att umgås medan du tränar kan göra det roligare. Definitivt. Dessutom är det lättare att hålla sig engagerad när du har en grupp. Jag håller med. Har du kollat in några lokala studior? Jag hittade en studio som erbjuder en mängd olika klasser. De har till och med en provvecka. Det låter perfekt. Att prova det först är ett smart sätt att se om du gillar det. Ja, jag är glad att se vilka klasser de erbjuder. Tror du att du kommer att gå med mig? Jag skulle gärna vilja. Det låter som ett roligt sätt att hålla sig aktiva tillsammans. Lektion 5. Kulinariska läckerheter. Hej Anna! Har du provat den nya restaurangen i centrum än? Hej John! Ja, jag var där förra veckan, och det var fantastiskt. Det är fantastiskt att höra. Vad beställde du? Jag hade skaldjurspasta, och det var utsökt. Smakerna var så fräscha. Skaldjurspasta låter fantastiskt. Jag har hört att deras grillade biff rekommenderas starkt också.
Jag har sett det på menyn. Jag försöker definitivt nästa gång. Hade du några aptitretare? Ja, vi hade bruschetta. Det var en perfekt start på vår måltid. Bruschetta är alltid ett bra val. Vad sägs om efterrätt? Vi provade chokladlavakakan. Det var rikt och dekadent. Det låter som en dröm. Jag älskar desserter som har ett klibbigt centrum. Jag också. Det ger verkligen en speciell touch. Vill du gå tillbaka tillsammans någon gång? Absolut. Jag skulle gärna utforska mer av deras meny med dig. Perfekt! Låt oss planera ett datum för det. Jag kan inte vänta med att njuta av ett annat kulinariskt äventyr. Lektion 6. Växtpassion. Hej Anna! Har du utforskat några nya växtsorter nyligen? Hej John. Ja, jag letar alltid efter nya växter att lägga till i min samling. Det är fantastiskt. Jag håller med om att det är spännande att upptäcka olika arter. Några rekommendationer? Absolut. Jag hittade nyligen en fantastisk brokig potthos. Bladen har vackra mönster. Det låter härligt. Potthos är också så lätta att ta hand om. Har du några tips för nybörjare? Visst, de trivs i indirekt ljus och behöver bara vattnas när jorden är torr. Perfekt! Jag har också hört talas om ormväxter. Är de så lätta att underhålla som folk säger? Ja, ormväxter är otroligt motståndskraftiga. De kan överleva i olika ljusförhållanden. Det är fantastiskt att veta. Jag funderar på att skaffa lite till mitt hemmakontor. Det skulle vara ett smart val. De hjälper också till att rena luften, vilket är en bonus. Jag älskar det. Vad sägs om blommande växter? Några favoriter? Jag älskar fredsliljor. De har vackra vita blommor och är ganska förlåtande om du glömmer att vattna dem. Fredsliljor är vackra. Jag måste leta efter en. Tror du att de behöver mycket solljus? Inte alls. De föredrar lågt till måttligt ljus, vilket gör den perfekta för inomhusutrymmen. Här är våra växtäventyr och att skapa våra egna små gröna tillflyktsorter. Lektion 7. Återuppliva historien. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på hur historia ofta lärs ut på ett tråkigt sätt? Hej John. Ja, jag håller helt med. De flesta läser bara från läroböcker, och det blir tråkigt. Exakt! Historia är inte bara en serie datum. Den är full av fascinerande berättelser och upplevelser. Absolut. Jag älskar att lära mig om historiska personers liv och sammanhanget för deras handlingar. Samma här. Det gör att det förflutna känns mer relatabelt och levande. Har du någon favorithistorisk figur? Jag beundrar verkligen Kleopatra. Hennes intelligens och politiska färdigheter var anmärkningsvärda för hennes tid. Kleopatra är ett bra val. Jag är också fascinerad av hennes berättelse. Vad sägs om händelser?
Renässansen fascinerar mig. Det var en så livlig period av konst och innovation. Håller med. Kreativiteten under den tiden förändrade världen. Har du sett några dokumentärer om det? Ja, jag tittade på en som utforskade konstnärer som Leonardo da Vinci och Michelangelo. Dessa artister var otroliga. Deras arbete påverkar oss fortfarande idag. Definitivt. Jag tror att införlivande av konst och berättelser i historielektioner kan göra en enorm skillnad. Det är en lysande idé. Det skulle engagera studenter och väcka deras intresse för det förflutna. Lektion 8. Nätverksäventyr. Hej Anna! Var du på konferensen förra veckan? Hej John. Ja, det gjorde jag. Det var en otrolig upplevelse. Det är fantastiskt att höra. Lyckades du skapa några värdefulla kontakter? Absolut. Jag träffade flera yrkesverksamma inom mitt område och vi utbytte kontaktinformation. Det är fantastiskt. Nätverken öppnar så många dörrar. Vem var din favoritperson att träffa? Jag gillade verkligen att prata med en talare från ett välkänt företag. Deras insikter var inspirerande. Det låter intressant. Vad var huvudhämtningen från deras presentation? De betonade vikten av anpassningsförmåga på arbetsplatsen, vilket verkligen resonerade med mig. Det är en relevant punkt. I dagens snabba värld är anpassningsbarhet avgörande. Exakt. Jag deltog också i en workshop om effektiv kommunikationsförmåga. Kommunikationsförmåga är avgörande. Har du lärt dig några specifika tekniker? Ja, vi övade aktivt lyssnande och hur man ger konstruktiv feedback. Dessa färdigheter är ovärderliga. Har du använt det du lärt dig i några senaste samtal? Jag försökte aktivt lyssna under diskussioner med mitt team och det gjorde stor skillnad. Det är fantastiskt. Här är fler nätverksmöjligheter och tillämpning av våra nya färdigheter. Lektion 9. Reseberättelser. Hej Anna! Vilket är det mest intressanta landet du har besökt? Hej John. Jag besökte nyligen ett land i Sydostasien. Det har vackra tempel och fantastiska landskap. Det låter fantastiskt. Vilket land var det? Det var Thailand. Templets arkitektur är bara hisnande. Jag har hört så mycket om Thailands kultur. Har du besökt några berömda tempel? Ja, jag besökte Wat Pho, känd för sin gigantiska liggande Buddha. Det var otroligt. Det måste ha varit en syn att se. Hur var atmosfären där? Det var fredligt och andligt. Templets invecklade detaljer var fascinerande. Låter som en underbar upplevelse. Har du provat någon lokal mat när du var där? Och ja, jag provade pad thai och mango klibbitris. De var utsökta.
Det är populära rätter. Hur jämfördes smakerna med vad du har haft hemma? De var mycket fräschare och mer levande. Jag älskade balansen mellan sött och salt. Jag kan föreställa mig. Träffade du några lokalbefolkningen under dina resor? Ja, det gjorde jag. Människorna var otroligt vänliga och välkomnande. Det gjorde min resa ännu bättre. Det är så trevligt att höra. Att resa öppnar verkligen nya perspektiv och vänskap. Lektion 10. Meningsfulla anslutningar. Hej Anna, jag tänkte att vi skulle ha en telefonfri dag i helgen. Det är en bra idé. Det skulle ge oss en chans att ha meningsfulla samtal utan distraktioner. Exakt! Ibland känner jag att tekniken tar bort våra interaktioner. Jag håller helt med. Det är skönt att vara närvarande och fokusera på varandra. Vilka aktiviteter ska vi göra? Vad sägs om att gå en vandring? Naturen inspirerar alltid till bra samtal. Jag älskar den idén. Vandring gör att vi kan njuta av landskapet medan vi chattar fritt. Plus, det är ett hälsosamt sätt att tillbringa dagen tillsammans. Har du ett favoritspår i åtanke? Ja, det finns en vacker stig vid sjön med fantastisk utsikt. Det är fridfullt där. Det låter perfekt. Vi kan packa en picknick och njuta av lunch vid vattnet. Absolut. En picknick skulle lägga till upplevelsen. Vilka snack ska vi ta med? Låt oss packa några smörgåsar, frukt och kanske några kakor till efterrätt. Det låter läckert. Jag kan ta med en filt för oss att sitta på. Jättebra. Jag tar hand om drickorna och några stolar, för säkerhets skull. Jag ser verkligen fram emot detta. Det blir uppfriskande att koppla bort ett tag. Jag också. Det kommer att bli en fantastisk möjlighet att stärka vår vänskap. Lektion 11. Livsmedelsäventyr. Hej Anna, är du klar med matinköp för veckan? Inte än, John. Jag planerar att åka senare i eftermiddag. Vad sägs om dig? Jag kom precis tillbaka. Jag hittade några fantastiska erbjudanden på frukt och grönsaker. Låter bra. Vilka frukter fick du? Jag plockade upp några mogna jordgubbar och saftiga apelsiner. Vilken är din favoritfrukt? Jag älskar mango. De påminner mig om sommaren. Gillar du dem? Absolut. Mango är utsökt. Jag brukar göra en smoothie med dem. Det låter uppfriskande. Vad lägger du i din smoothie? Jag lägger till yoghurt, lite honung och ibland spenat för extra näringsämnen. Spenat. Intressant val. Förändrar det smaken mycket? Inte riktigt. Frukten överväldigar spenatsmaken. Du borde prova det. Ja, kanske. Har du några andra recept med frukt? Ja, jag gör en fruktsallad med en blandning av bär,
bananer och en pressa lime. Det låter färgglatt och välsmakande. Äter du det till frukost? Ibland. Det är en perfekt start på dagen. Vad är din go-to-frukost? Jag brukar ha havregryn med skivade bananer och ett strö kanel. Havregryn är hälsosamt. Gillar du att lägga till något annat till det? Ibland lägger jag till nötter eller bär för extra smak. Det är så mättande. Det låter läckert. Måste prova den kombinationen någon gång. Du borde definitivt. Att äta hälsosamt kan vara roligt och välsmakande. Jag håller med. Det gör att matinköp känns värdefullt när du vet vad du ska förbereda. Lektion 12. Reseplaner. Hej Anna, jag funderar på att boka ett flyg till Paris. Det låter spännande. När vill du åka? Jag siktar på nästa månad, kanske runt den 15. Perfekt timing. Hur länge planerar du att stanna där? Ungefär en vecka. Jag vill utforska staden grundligt. Bra val. Finns det specifika platser du vill besöka? Definitivt. Eiffeltornet är på min lista och jag kan inte missa Louvren. Dessa måste ses. Har du tänkt på vad du ska göra mer? Jag skulle gärna vandra runt Montmartre och prova några lokala bakverk. Bakverk i Paris är bäst. Har du en favorit? Jag älskar croissanter. De är så flagniga och smöriga. Vad sägs om dig? Jag är en stor beundrare av macarons. De finns i så många smaker. Jag måste prova dem också. Planerar du några resor snart? Jag funderar på en resa till Italien. Jag vill se Rom och Venedig. Det låter fantastiskt. Italien har en så rik historia. Vad är din främsta attraktion? Jag vill verkligen se Colosseum. Det ser imponerande ut på bilder. Det gör det verkligen. Och maten i Italien är också ett stort drag. Eller hur? Absolut. Jag kan inte vänta med att prova äkta pasta och gelato. Låter läckert. Vi bör dela med oss av våra reseupplevelser efter våra resor. Ja, låt oss göra det. Det ska bli kul att jämföra anteckningar om våra äventyr. Jag ser fram emot det. Att resa är ett underbart sätt att lära sig. Lektion 13. Familjeförbindelser. Hej Anna, jag fick precis reda på att mina kusiner kommer på besök nästa vecka. Det låter trevligt. Hur långt bor de härifrån? De bor ungefär 2 timmar bort, så det är inte för långt. Det är bekvämt. Ser du dem ofta? Inte riktigt. Vi träffas vanligtvis under semester eller familjesammankomster. Jag förstår. Men det är skönt att komma ikapp med familjen. Vad planerar du att göra med dem?
Jag funderar på att ta dem till den lokala parken och kanske en restaurang. Det låter som kul. Har du någon favoritrestaurang? Ja, det finns en fantastisk italiensk plats i centrum med fantastisk pizza. Jag älskar pizza. Vilka pålägg rekommenderar du? Deras margherita-pizza är den bästa, enkla men läckra. Låter frestande. Har dina kusiner några speciella önskemål om mat? De nämnde att de ville prova några lokala rätter. Jag ska vara deras guide. Det är jättebra. Det är kul att introducera dem till nya smaker. Exakt. Och vi kan också spela några spel i parken. Vilka spel har du i åtanke? Kanske frisbee eller fotboll. Båda är superroliga. Det är bra val. Spelar du sport ofta? Jag försöker, särskilt på helgerna. Det håller mig aktiv. Jag borde följa med dig någon gång. Det är alltid roligare med vänner. Absolut. Ju mer, desto bättre när det gäller sport. Lektion 14. Undervattensunderverk. Hej Anna, jag kom precis tillbaka från snorkling och det var fantastiskt. Det låter otroligt. Vad såg du? Jag såg färgglada fiskar och till och med en havssköldpadda. Det var magiskt. En havssköldpadda. Var de stora? Ja, det var ganska stort, simmade graciöst. Har du någonsin sett den? Inte i naturen, men jag har sett dem i dokumentärer. De ser så mjuka ut. Det är då verkligen. Och variationen av fisk var fantastisk. Vilka färger var de? Ljusa gula, blå till och med några med ränder. Det kändes som en regnbåge under vattnet. Det låter vackert. Tog du några bilder? Det gjorde jag. Jag tog några otroliga bilder av fisken och korallen. Jag slår vad om att de ser fantastiska ut. Har du någon favoritbild? Ja, en av en klännfisk som kikar ut från en anemone. Det är så sött. Clownfiskar är bedårande. Lärde du dig något intressant när du snorklar? Jag lärde mig om vikten av korallrev för marint liv. De är som undervattensstäder. Det är fascinerande. Det är viktigt att skydda våra hav. Exakt. Jag kände mig inspirerad att göra mer för marinbevarande efter att ha sett allt. Det är ett bra tankesätt. Kanske kan vi volontärarbeta tillsammans för havsrensning. Jag skulle älska det. Det skulle vara ett meningsfullt sätt att göra skillnad. Låt oss planera det. Det är alltid bra att kombinera kul med att hjälpa miljön. Jag håller med. Dessutom kan vi upptäcka fler undervattensunderverk tillsammans. Lektion 15. Lagarbete triumferar. Hej Anna! Har du tänkt på hur vår förmåga att samarbeta effektivt påverkar våra projekt?
Hej John. Ja, lagarbete är avgörande. Det förbättrar verkligen kreativiteten och problemlösningen. Absolut. När vi kombinerar våra färdigheter kan vi uppnå så mycket mer. Exakt. Olika perspektiv leder till innovativa lösningar. Vad är din favoritdel med att samarbeta? Jag älskar brainstorming-sessioner. De är alltid fyllda med energi och bra idéer. Jag också. Det är spännande att se hur idéer utvecklas när vi arbetar tillsammans. Tycker du att vi borde ordna ett regelbundet brainstorming-möte? Det är en fantastisk idé. Det skulle hålla vår kreativitet flytande och stärka vårt lagarbete. Visst, slutligen bör vi fira våra framgångar, stora som små. Jag håller med. Att erkänna våra prestationer ökar moralen och uppmuntrar alla. Vad sägs om att vi planerar en liten fest efter vårt nästa projekt? Det låter perfekt. En liten fest kan verkligen föra laget samman. Exakt! Det är viktigt att uppskatta det hårda arbete vi alla lägger ner. Lektion 16. Nyfikna sinnen. Hej Anna! Jag har tänkt mycket på universum nyligen. Det är intressant. Vad är du nyfiken på? Jag gillar att hitta svaren på många frågor som jag har. Jag förstår det. Vad är en av dina största frågor? Jag har alltid undrat, vad håller stjärnorna uppe på himlen? Det är en djup fråga. Jag tror att det har att göra med tyngdkraften, eller hur? Ja, tyngdkraften drar allt ihop, men det är fascinerande hur det fungerar. Det är det verkligen. Universum är så stort och mystiskt. Har du någonsin tittat på stjärnorna och känt dig liten i jämförelse? Definitivt. Det får dig att inse hur stort allt är. Och det väcker nyfikenhet om andra planeter och galaxer. Exakt. Tror du att det finns liv på andra planeter? Jag hoppas det. Det skulle vara fantastiskt att upptäcka nya livsformer. Det skulle vara otroligt. Föreställ dig hur de kan vara. Rätt! De kan vara helt annorlunda än oss. Det är kul att tänka på. Vilka andra frågor har du? Jag undrar ofta om svarta hål. Hur bildas det? Svarta hål är mystiska. De bildas av kollapsande stjärnor. Det är så spännande. Jag älskar hur vetenskapen hjälper oss att förstå dessa saker. Jag också. Att lära sig om universum öppnar våra sinnen för nya idéer. Jag håller med. Det är en oändlig upptäcktsresa. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!